känn. Alltså känn mångfalden. Här finns ju allt liksom hela... Det är whisky, punkt. Nej men det, jag tänker inte ens bemöta det där framstället. Det är en flaska ja. Som du skulle få ha hemma. Ja. Vilken skulle det vara? Det är helt omöjligt. Får jag fråga en sak? Ja. Finns det möjlighet att låna typ 100k av dig? Nej. Snälla? Nej. Jag kan bara få göra det. Absolut. Det här måste ju du uppskatta ändå. Lite. Hur de har ställt ut det? Här har du Bomor-samlingen. Art Bag. Det gillar du. Det här rökiga. Fy fan. Vi pratat om penetrera röken flera gånger. Du fattar ju inte det. Vet du vad den kostar? 37? Nej. 10 000. Den var inte dyrast. 38 är handwritten. Ja. Då kostar den 15 000 pund. Men det är ingen fara. Caruisava No längst ner, 83an. Den hade jag hemma. Den är tyvärr slut nu. Det var gott. Gör det ont i den när du dricker upp den? Det var värt 100 kronor. Ja. Så hur mycket tror du att du har förlorat på att du har druckit whisky? Ungefär lika mycket som din förmögenhet som du har idag, tror jag. Nu ska vi ha en liten whiskyprovning, du och jag. Ja. Vi ska prova fyra sorter. Och den första vi ska börja med. Du minns vad vi pratade om i säsong 1. Bourbonlagrat versus sherrylagrat. Mm. Ja, vad är skillnaden generellt sett? Det är mer körsbär i sherrylagrat. Okej, vi kör på det. Okej, då ska vi se. Mm. Det luktar ju väldigt gott. Gör det inte det? Nästan en liten konjaksdoft på det. Nu är jag så duktig. Ja. Du är jätteduktig, men det är kul att du jämför whisky med konjak. Det första du gör när vi kommer ner här och ska prova. Skål. Skål. Mm-hmm. Det var nya upplevelser hela tiden. Nu i eftersmaken kommer det ju väldigt mycket frukt. Den här härliga fruktigheten. Den kommer ju direkt. Mm. Det också. Kom det fel? Vi tar en till så löser det sig. Mm. Det här är roligt. En relativt ny ut... Det är bara en ful etikett. Va? Vad är det du går igång på i det här? Liksom... Det känns som att du blir lite pilsk varje gång du gör 50%. Men 51, det känns ärligt. Det känns genuint. Det är en cask strength liksom. Du har inte spett ut det med vatten innan. Den här proofskalan är ju lite speciell för att den är inte proportionerlig egentligen. Utan 100 proof är ju, vad jag förstår då, 45% till exempel. Sen har du 105 proof som är 60,1 om jag inte har fel, eller om det är 57,1. Nej, nej, nej. Nej, hur är det då? 100 proof är 57,5. Nej, det är det inte. Jo. 57,1 eller 57,8. Det tar gift på. Nej, men du sa precis 45, så har du 100 proof. Ja, 100 ja, förlåt. Ja. Men du pratar om 105. 105, sir. Ja, är vad då? 57,1. Tycker du att det här är intressant? 105. Men vad är det 100? 45. 100 proof. How much was that? Was that? Well, nobody's entirely sure. It's sort of around 57.1, 57.2. Ah, that was 80. Mm-hmm. Jo då. Hej. Fick vi med det? Ska jag ta över den här provningen kanske? Nej, det ska du inte alls. För dig vad du det här är en one man show. Mm. Skål, älskling. Skål. Jag tror detta är bourbonlagrat. Jag följer med dig på den resan. Det här är bourbonlagrat. Banan. Åh, jag älskar banan i min pinne. Då vet man. Det är ju en favorit faktiskt. Jag älskar banan i min pinne. Ja. Glöm inte heller. Hur föll detta för dig? Min omotståndliga charm, min vishet och min karisma. Mm. Och mitt på den tiden bättre hårfäste också. Nu går vi till den stora behållningen för mig. Berätta. Vi pratar om irländsk whisky. Ja. I en limiterad utgåva på gissningsvis 200-300 flaskor. Kan du, vad är det för alkoholprocent? 51,3. Perfekt. Mm. Perfekt. Så kanske 90 proof. Ja, whatever, säger jag. Alltså jag skulle vilja gå så långt och säga att du ska få en smakexplosion du aldrig någonsin har upplevt tidigare. Hoppla. Är du med? Mm. Du måste ge den en minut, du måste dofta länge nu. Du måste känna på alla nyanser av tropiska frukter som ligger där i bakgrunden. Och kanske även en mineralisk ton i form av blöta stenar. Du ser lite galen ut varje gång du provar whisky. Oh. Är det bättre än sex? Ja. Kul att höra detta. Ta det lugnt, ta det lugnt. Ja, okay. Känn lite på han. Kör en liten honom. Till. Lite tears and legs. Förstår du? Okej. Okay. Oh, jag tror att den här hade behövt några minuter till i glaset. Du körde på det här, ja. Det är kul. Oj. Är det så? Mm. Mm. Berätta lite. Den är så vansinnigt rosa i smaken. Välkommen. Du skulle kunna köpa 10-15 stycken också till mig, kanske. Du skulle kunna köpa 10-15 stycken till mig. Sista. Din favorit. Octomore.
Men är den len eller bara... Jättelen. Len. Bland de lenaste. Okay. Och gör så här nu. Dofta inte innan. Nej. Ta en sipp och känn bara liksom hur kärleken sköljer över dig. Det är som att slicka på en nyasfalterad väg. Var det gott? Var det inte fantastiskt? Välkommen Octomore, världens rökigaste whisky genom tiderna. Aldrig mer whisky.